Idag kom de första bilderna som tagits av den nya privata expedition som ska försöka kartlägga varför Estonia sjönk. Vid gravplatsen för de 852 människor som omkom när Estonia förliste har forskningsfartyget RS Sentinel sänkt ner en undervattensrobot. De första bilderna från expeditionen visar fordonsrampen som lossnat från sitt fäste i fartygets för. Varför den lossnat är en av frågorna som expeditionen söker svar på. Så sent som 2019 satt fordonsrampen kvar på sin plats. Filmsekvenserna TV4-nyheterna fått är en del av den säkerhetsinspektion som teamet gör runt fartygets skrov innan man kan skicka ner dykare för att undersöka vraket. Under dagen har vädret utanför finska Utö varit för hårt så inga nya undersökningar har gjorts idag. Det är en grupp anhöriga till offren som varit med och tagit initiativ till dykningarna.